Ja, känsliga frågor. Det första, det finns, tyvärr är det är ju ändå så här att man vinner därför att motståndaren är svagare. Och om Berlusconi nu sitter där han sitter, så måste tyvärr den italienska vänstern och mittenpartierna ta på sig ett stor del av ansvaret för detta. Därför att de har varit så otroligt flata och därför att de inte liksom hittar sin egen moderna identitet. Det går liksom inte att försöka få folk, italienare, att rösta på sig om man skriker att ingenting är så underbart som att betala skatt. Då har man liksom absolut missuppfattat någonting. Och det tror jag inte bara i Italien för övrigt, för att det funkar väl möjligt, inte ens i Sverige längre, tror jag. Alltså, vänstern är i djup kris, har inga idéer, inga ledare, inga... Alltså är fullständigt lamslagna helt enkelt inför detta och har låtit detta gå alldeles för långt, har låtit Berlusconi get away with allt möjligt, till exempel intressekonflikterna. Varför gjorde inte vänstern och mittenpartierna någonting mot detta när de själva satt i regeringsställning? För att nu bara ta ett exempel. Så att nej, tyvärr, alltså det är verkligen så att oppositionen är svag. Och jag tror framförallt att har man en situation med en så här mycket, mycket karismatisk politisk figur, så är det väldigt svårt, så länge man inte har någon på andra sidan också. Väldigt svårt att så att säga kunna. Vad gäller maffian så är det faktiskt ett av de kapitel som jag är färdig med boken. Och men det är alltså, av de här så är det i så fall Cosa Nostra. Men det är ingenting, alltså det är faktiskt så att ingenting är bevisat. Det finns massor med indicier och det finns massor med grejer där man verkligen liksom kan, ja, alltså man kan göra vissa slutledningar. Och sen finns det andra misstankar som jag kanske upplever som lite väl liksom lite too much, uppsikt sagt. Men till exempel, bara ett litet exempel är att Berlusconi hade på 70-talet en stallmästare på sitt gods som hette Mangano. Och Mangano var en känd mafioso. Och ifrån Palermo, han tillhörde familjen Porta Nuova. Och han hade anställts där av Berlusconis, en av Berlusconis absolut närmsta medarbetare, som också är senator idag, som heter Marcello De Lutri. Och denna Marcello De Lutri faktiskt dömd i första instans till 9 års fängelse för så kallat externt maffiasamtrådning. Det vill säga man anser alltså bevisat att han har haft kontakt med olika personer i den sicilianska maffian. Mangano, både De Lutri och Berlusconi säger att de inte visste när de anställde Mangano att han var en mafioso. Men det verkar faktiskt som att orsaken till att han anställdes var att just i den perioden så levde förmögna italienare rätt farligt. Därför det var väldigt mycket terroristhot och det var väldigt mycket kidnappningar. Det fanns något som hette anonyma sequestri som kidnappade till exempel rika personers barn. Jag vet, ni kanske kommer ihåg Getty som blev kidnappad i Italien och fick ett öra avhugget och skickat i paket till föräldrarna. Teorin är att Mangano helt enkelt anställdes för att skydda Berlusconi och hans familj som hade utsatts för hot. Men nu är det så här att om man en gång kommer i kast med maffian, och särskilt om man är en rik, känd person, då är det rätt svårt att sen säga tack och farväl. Det är ändå så att har du en gång släppt en sån här gubbe in på dig, så då har man liksom bild, någon form av band har liksom uppstått. Och jag är inte åklagare och inte domare och kan inte säga att det här är en mafioso. Men det här kan jag berätta för er och sen får ni läsa resten. Om man tänker på alla de bra sakerna med Italien, som till exempel mat och väder och fotboll, man har en väldigt humaniserad bild av Italien. Tror du att alla de saker som du pratar om nu idag, för att det skulle hålla om inte den här fina bilden fanns av Italien, både internationellt och
inom landet. Tror att man skulle kunna på något sätt att situationen skulle vara lika hållbar, alltså att det fortsätter vara så här år efter år, om det inte fanns en fin bild av i andra i talen? Nej, det kanske skulle, det skulle väl vara svårt. Det är ju en, det är ju liksom som ni kanske har förstått här nu, lite lurt liksom. Det är ju lite så att, att det vi ser är inte riktigt det som överensstämmer med sanningen. Det är liksom lite en kuliss. Men det kan man ju liksom få lov att göra också. Det är ju inte enbart negativt att försöka framstå vet som vad man faktiskt är. Eller hur? Det är ju också ett, och jag vill gärna, jag har inte sagt det den här gången, för att ofta så, efter en gång när jag hade hållit sån här föredrag, så kom det fram en människa efteråt, så det var ju väldigt intressant och sådär, negativt får man faktiskt vara. Och jag vill verkligen liksom inte döda Italien, det är inte min mening. Jag har bott här i 25 år och har haft på alla sätt ett underbart härligt liv där och ett jätteroligt yrkesliv. Så att problemet med Italien som jag upplever är faktiskt just att man har så svårt att uttrycka sig liksom på ett vettigt sätt kollektivt, så att säga. Att man har så svårt att behålla allt det där du talar om och sen samtidigt få liksom en modern och något sådant normal samhällsutveckling i sidan av det. Men det är klart att jag menar, Italien har ju hjälp av att det är ett sådant vackert land och att det har ju trots allt fantastiskt, men det kan ju aldrig bortse ifrån. Det kommer, oavsett vem som styr Italien, så konsten kan ingen ta ifrån dem, musiken kan ingen ta ifrån dem. Kulturen i större perspektiv kan ingen, de fantastiska landskapen, liksom, fantastiska, underbara, roliga människorna som italienarna verkligen är. Så att, nej, den där inte behövs. Vem var det sen? Var det du? Två saker. Dels apropå det du pratar om oppositionen i Italien. Vi läser här, det jag har läst under våren, så utmanas ändå Berlusconi. Men internt. Ja. Och då är frågan till dig. Är hans möjligheter, precis som förra gången, sannolika att han kan för andra gången sitta kvar sedan han det är en sak. Och den andra, jag skulle gärna vilja, apropå det som vi hela tiden snuddar med här, vilja att vi utvecklar lite grann kring rättssäkerheten, eller kanske bristen på den, som vi i alla fall upplever i rapporteringen här hemma. Du har alldeles rätt, att det enda som hotar Berlusconis position, det är verkligen hans, att det knakar i fogarna i hans egen organisation, eller hans egen parti. För att göra en lång historia kort, så var det ju så att Berlusconi gick samman med, Berlusconis parti, Forza Italia, gick samman med det gamla, de så kallade postfascisterna, som idag faktiskt är ett helt rumsrent högerparti, som heter Alleanza Nazionale, till frihetsfolket, till Popolo della Libertà. Och det där gick väldigt snabbt, lite för snabbt antagligen, och framförallt medlemmarna av Alliansen Nationale känner sig, tror jag, många inte helt hemma i den här nya partiet och tycker inte att de har tillräckligt stor plats. Och det där har ställt till med rätt mycket problem för Berlusconi. Och likaså har faktiskt förra häpna just det partiet tagit rätt olika positioner vad gäller till exempel invandring. Där den förra partiledaren till exempel anser att invandrare ska kunna få italiensk medborgarskap inom en rimlig tid och så vidare. Och så, vidare. Så att absolut, du har alldeles rätt i det att händer det något så kommer det ändå inifrån. Men jag tror nog att han kommer att få sitta, framförallt därför att det inte finns något alternativ. Så att jag tror vänstern har inget intresse av nyval nu, absolut inte. Och följden är att det kanske egentligen är rätt fint för alla att de får sitta kvar hela perioden. Nu har det gått 2 år, så alltså 3 år kvar då, på den här mandatperioden. Och sen talar du om rättssäkerheten. Det där är ju också ett väldigt långt besvärligt. Men det är ju onekligen så att Berlusconi har varit utsatt för oändligt många rättsliga utredningar. Vissa av dem har blivit rättegångar, och i vissa av dessa rättegångar har han dömts i första instans, i andra har han frikänts från början. I vissa fall har han faktiskt fått en slutgiltig dom, så att säga. Men det, då gäller det mindre förseelse. Medan han däremot har klarat sig undan där det har varit mer allvarligt. Vilket inte alltid gäller hans medarbetare. Det finns till exempel ett fall där en av Berlusconis advokater fälldes och dömdes först